Kimby, tränare i Bålsta Hockeys A-lag. Upplandningen är full gång. Berätta lite mer. Ja, vi har kört i 4 dagar nu och börjat förbereda oss för första träningsmatchen här. Och vi ser bra ut. Vi går bra. Vi har varit många på träningarna. Så det blir jävligt kul att komma igång med match och reda på måndagens match. Ja, och så en sista fråga. Är någon som vi ska hålla lite extra koll på i vinter? Nej, jag tycker faktiskt att de flesta mittfältare ser ganska bra ut. Det ska bli kul att se dem. De som är kvar från förra året också, men jag tycker att Olofsson har sett ruskigt vass ut där på första träningarna. Sen Tommy också, där Tors verkar jävligt sugen. Tack! Tack! Hur känns det fjärde ispasset med laget och säsongen igång? Ja, det känns bra. Jag tycker vi är laddade redan nu och har bra fokus på isen. Och, ja, men det känns bra. Ja, du går in på din fjärde säsong här i Bålsta Hockey. Vad har du för tankar och förväntningar inför nästa säsong? Förra året tog vi oss till kval, så att, jag tycker vår trupp i år känns lite starkare än förra året. Så att, jag hoppas vi kan ta oss hela vägen till kval och göra ett bättre kval i år. Men ja, bra hockey hoppas jag vi spelar. Ja, och så är det match redan på måndag. Hur går tankarna inför den? Ja, det ska bli kul. Jag känner mig fortfarande lite ringrostig, men det är skönt att komma igång. Kul. Lycka till på måndag. Tack.